Ja, men hej på er allihopa där ute. Vad har vi idag? Tisdag 19, det står det där nere. September 2023. Från ett regnigt, blåsigt falafel. Men det är varmt. Det var varmt igår igen när vi satt på hörnet, några stycken på, på kvällskvisten och snackade lite. Det var jättetrevligt. Jag ska säga ett par saker kort innan jag går in på dagens ämne som äh, arg utlandssvensk brukar säga. Mm, och det är att äm, jag vill tacka alla er Trevliga kära tittare för alla mail och messenger och, och support. Flera av er skriver om eh, sanningen. Jag kan bara skratta och säga att eh, kan man inte se sanningen i vitögat, ja, då väljer man inte min kanal. Då väljer man andra kanaler och till alla som gör det. Varsågod, jag bestämmer inte vilka kanaler ni ska titta på, men eh, från den här kanalen och från mina kanalvänner kommer det bara sanning och det är dokumenterad sanning. Jag tänker inte prata mer eh, om det ämnet som ni alla vill att jag ska ta upp. Eh, det kommer dock mera, inte direkt från just mig och mina kanalvänner, utan från en mycket högre ort, så det kan jag inte gå in på nu. Men sanningen är sanningen och dikt och lögn är dikt och lögn. Så är det med den saken. Men igen, tack till alla kanalvänner. Ni vet vilka ni är. Alla som har swishat plötsligt. <laughs> ja, där kan man se några som har förstått sanningen trots att jag absolut aldrig begär Swish. Eh, tack för det, givetvis, säger jag. Jag får väl efterlikna då, bara för att, så att säga, städa, sätta på dammsugaren och diskmaskinen på en gång och städa på min kanal. Så att eh, Från och med nu kommer jag att köra en, vad ska vi kalla, en utredartaktik. Så jag kommer ta bort alla kommentarer och blockera alla som inte åtminstone kan vara hyfsade. Det finns det flera stycken som jag skulle kunna nämna vid namn, men jag har gjort det innan. Ni vet vilka ni är. Ni har varit lojala följare på min kanal och eh, som sagt, ni kan inte se sanningen i vita ögat. Så att, eh, fortsätt med era hån, förtal och allt annat. Fortsätt vara på kanaler som blockerar och eh, ser till att man inte ens kan försvara sig eller visa bevis för någonting. Då kör jag samma taktik. Alla ni som förlöjligar och hånar trots att ni inte vet någonting om sanningen. Jag kommer att blockera er allihopa och ta bort er allihopa. Om jag så bara hamnar på en prenumerant, mig själv kvar. Så enkelt är det. Äh, så illa blir det nog inte. Men ni som vet mer att ni vill kritisera mig, ställa frågor lojalt och liksom undra, är det här verkligen sant, och så vidare. och så vidare. Ni är välkomna att mejla mig på tvteamsweden.gmail.com Det står där nere. Det Finns bevis för precis allting. Och eh, ni som skickar messenger och eh, sms, snälla gör inte det. Var snäll och försök hålla till för det blir för mycket annars. Jag har fått hundratals mejl nu sista tiden om allt det här. Så att eh, vår avsikt har hela tiden varit att hjälpa till. Det vet ni mycket väl, ni som har. Vad var det Johan Vidén sa nu? Att vissa politiker inte hade IQ över 76. Ja, men har man det då så ska man kunna se sanningen i vit ögat när man ser det. Men okej, okay. vi går vidare helt enkelt så här nu. Jag ska köra mitt eh, avsnitt här idag. Så jag kommer inte gå in på det här mer förrän vi är helt klara. Och det ska inte ta så himla lång tid till. Jag vill också säga det att det skulle bli skönt att lämna Falafel City. Herregud, ja när gör det då? Ja, det är typ i morgon. Nej, övermorgon förlåt. Det är nämligen så här att, inte nog att det regnar och blåser, men det trappas upp i Sverige, våldet. Det trappas upp med skjutningar. Kolla bara Uppsala till exempel, va? som Johan, med ett jättebra avsnitt på Svar på tal precis idag, la ut. Va? Det är fruktansvärt det som händer. Det, det är stad efter stad, by efter by, samhälle efter samhälle drabbas av det här eländet. Och jag håller med, regeringen är flat. Men eh, jag tror ändå att det är lite bättre med ett parti som har våra tankar om sunt förnuft inom riksdagen än om man har 0,2 procent av folkets röster. Men jag kan hålla med om att fler svenskar borde vakna och kanske då till exempel rösterna på AFS. Hade det varit så att man visste eller att det fanns en plan för att nå en 20-25 procent, då hade det kanske blivit en deal sen mellan SD och AFS. Vem vet? Så här kan jag i alla fall inte fortsätta. Det ser för jäkligt ut i det här landet, så det håller jag med om till 100%. procent. Men okej, okay, det var inte det heller jag skulle prata om idag. Men med tanke på det här våldet och med tanke på hur det ser ut i det här Sverige så ska det verkligen bli skönt att inte behöva sätta sin fot här för en, kanske framåt jul, tror jag. Men vem vet? Vi får se. Jag kommer i alla fall med härliga reseskildningar. Det kan ni vara helt säkra på. I helgen var jag på KB, ni som kommer ihåg att jag sa det, mitt korta lilla avsnitt sist. Eh, Kulturbolaget.se kan ni titta på, ni som inte känner till det. En eh, verkligt eh, bra rockklubb som gick i graven. Startade 1982 här borta på Eriksluss i Malmö. Eh, de hade en sån här jag kommer inte ihåg, ni som är från Malmö kanske vet, en raggarbil eller en Chevrolet eller vad det var, en cab med någon, någon elgitarr eller trumset eller vad, över ingången. Det blev bråk och tjafs där, som fick lägga ner det 93. Och så startade de upp på Bergsgatan här borta i Malmö. Och där var vi lördags på, ja, tyvärr, klubbens allra, allra sista spelning. Och det var magiskt. Det var helt utsålt, vi hade fantastiska platser. Totteägaren bjöd på gratis dricka och ja, det blev lite väl mycket. Förfriskat där för honom som ägare. Men han var ju såklart ledsen, så det är klart att han drog i sig några extra stänkare. Men ja, det var Mikael Wie som fick gästa lite. Andy Almqvist, en vän till mig, som inledde. Och så var det då Dan Hilander. Don Helander med Raj Montana Band, kommer ni ihåg, va? Nu var det Don Helander med ett annat band, men jag får med mig att det var en där som har varit med i Raj Montana Band, om jag minns rätt. Och han lirade även i torsdags, den missade jag, med Rickard Lindgren. Det är också en vän till mig, Rickard Lindgren, och han är en fantastisk artist. Både Andy Almqvist och Rickard Lindgren är superartister tycker jag, i svenska mått med att kanske då. Sjunger på engelska. Andy Almqvist är lite så här bluesrock, lite mörkt. Rickard Lindgren är mer som en svensk Bob Dylan. Men de finns på Spotify, kan ni lyssna på det här? Andy med i faktiskt, Andy Almqvist med QV tror jag. Och Rickard Lindgren, mycket bra plattor har gjort. Alltså det var ju helt underbart. Man tänker sig första giget på KB 1982 så får han äran att spela sista giget. Jag filmade utanför såklart när vi kom dit. Filma inne, innan konserten, filma under konserten och eh, efter konserten. Det var eh, otroligt härligt. Det var fullsatt såklart och mycket vänner man mötte där. Och det var kramar, det var tårar från vissa. Och det var sorgligt på något sätt att en sån här fint ställe går i graven. Men ja, det ska byggas lägenheter. Det ska tydligen bli olika restauranger där nere på bottenvåningen. Men eh, som jag har sagt tidigare, jag håller på att bygga ihop ett eh, sommarkonsertavsnitt kan vi väl säga. Allt från Manfred Manns Band till Rickard Lingen på Malmöfestivalen faktiskt, i där. Eh, Depeche Mode, Bruce Springsteen och nu den här avslutningen med Daniel Ander Det kommer ett sånt musikavsnitt sen. Det blir absolut helt lysande, för er som gillar musik vill säga. Bara att vara i den här atmosfären och, och se alla journalister och, och musikjournalister och Olle Bergden till exempel. Många, många andra eh, ja, gamla vänner och bekanta i alla fall som man känner här i stan. Eh, det är svårt att beskriva en sån känsla om man är en riktig music lover. Det är väl ungefär som att man skulle gå på Engelen i Gamla stan i Stockholm och så säger de att du ska vi stänga imorgon. Ja, det kanske har hänt. Vad vet jag om Engelen i Gamla stan? Men jag tror inte att det är stängt, för jag var där faktiskt, nu är det två år sedan, då fanns det i alla fall. Så är det någon som vet om Engelen finns kvar på Gamla stan eller i Gamla stan så får ni höjta till. Ja, vad har ni för förhoppningar nu inför hösten? Då? Ska ni resa någonstans? Ska ni göra något speciellt? Ska ni läsa en bok? Ska ni... ja, vad ska ni göra? Jag vill rekommendera en bok. Jag satt på världshuset i Malmö dag och kollade på Hammarby-Malmö FF. Och den var ju såklart Malmö över bergen med ett 3 Fantastiskt match, fantastiskt match. Då mötte jag en äldre gubbe där. Och han bara pratade om alla Malmös gamla ställen. Och han var född han, 56. Så han är nio år äldre än mig och han pratade om den puben och den klubben. Och det var Kramer källare och det var det och det var det och det var sky high. Och han kom ihåg allting. Men eh, då kom vi in på det här med böcker och eh, kända Malmöprofiler. Och då frågade jag honom, har du lyssnat på Johannes Brosts bok Dö inte nyfiken? Han talar in den själv, finns på Storytel till exempel. Säkert på de andra också, Bookbeat och vad de heter. Men den är jäkligt intressant den boken. Johannes Bros berättar om sitt liv, sin mamma som var skådis och hur han kom in på skådespeleriet, filmen och annat. Han berättar om Rolling Stones och han träffar dem i Malmö 65 och fester med dem i Limhamn bland annat och massa andra ställen. Och premiären på Café Opera, var det 82? Jag kommer inte ihåg vad han sa där, 85 eller 82 va? Mm. Och i och med att han läser om sitt liv och alla ställen i Malmö, Stockholm, USA, Karibien, överallt, så känner jag igen mig såklart. Och eh, jättebra bok. Jag säger det till alla er som är intresserade av, eh, inte bara Malmö, utan en historisk skildring och ett liv och allting. Johannes Brost, dö inte nyfiken. Och det kan man väl också eh, hälsa till en mängd människor, att gör inte det. Dö inte nyfiken, det är helt onödigt. Det finns mycket att göra. Så igen, vad har ni för idéer inför hösten, fram till jul? Ja, TV Tim Sweden är borta från Falafel City, men jag är inte borta från kanalen. Det kan jag säga till hundra procent. Jag bara skriver här ner i kommentarsfälten eh, vad ni ska göra, vad ni vill göra och vad ni vill se på min kanal. Det är det viktigaste. Skriv där igen, vad vill ni se på min kanal? Jag har ju sagt det, det är religion, det är musik, inte så mycket historia, det får utlands utlandssvensken sköta, men det är lite sport. Det är reseskildringar, det är promenadvideos, det är lite politik, det är Situation Sverige, ja, lite så där rakt upp och ner helt enkelt. Sånt som jag är intresserad av att snacka om. Och de som vill eh, se på min kanal, ni gör det. Och ni som inte vill se eller följa min kanal, ni gör det inte. Det är så här också att eh, bara säga det till, till vissa kanaler, som till exempel Arga till exempel eh, Hasse Scheriffen, till exempel Morgan Lee och, eh, och kanske några andra. Jag hjälpte ju er när era kanaler var lite mindre. Med det sagt, jag tipsade. Glöm inte att prenumerera på Utlandssvenskan. Glöm inte det, glöm inte det. Jag var med på lives, jag tog med vissa av er på mina lives och så vidare och så vidare. Men en sak ska ni veta. Jag kommer aldrig att säga att ni tjänar pengar på mig. Jag kommer aldrig att säga att ni tjänar pengar för att jag hjälpte er lite grann en gång i tiden och gjorde reklam på min kanal för er kanal. Det gör man för att man är vän och vill ställa upp. Och dessutom, vem av oss tjänar pengar när man blir gulad hela tiden? Själv har inte jag fått in en krona av, vad är det för något? YouTube, Google, vem är det som bossar? Jag vet inte. Fler och fler kanaler i alla fall, engelska, amerikanska, tyska överallt i hela världen, börjar beklaga sig över att det ger ingenting att vara på YouTube längre. Det är tuffare och tuffare eh, tag på alla olika sätt. Folk strejkar varandra till höger och vänster och stänger stänga ner varandras kanaler. Alltså jag, jag sa ju det om olyckliga och lyckliga sist. Folk måste må så jävla dåligt, hålla på på det sättet. Det är väl en sak att prata om saker och ting, försöka hjälpa vänner eller Youtube-vänner. men att bara hålla på med det här negativa, nej, det är så tråkigt, det är så tråkigt. Jag säger det för säkerhets skull ändå, då, på grund av hur Youtube håller på och hur många andra människor håller på. Skulle min kanal mot förmodan ryka? Jag gör aldrig någonting där man kan bli strikad, men om, man, om någon annan anledning. Youtube kanske inte gillar mig längre. Whatever. Om jag skulle bli nerplockad, då kan ni veta en sak. Jag finns på Rumble, Tim 65, jag finns på swab jag finns på Locals och jag finns på Truth Social kan ni tänka er. Trumps kanal. Har ni sett hans senaste tal och har ni sett eh, Steve Turley, Dr. Steve Turley, Your Professor for Freedom eller vad han säger. Han berättar att hela mainstream media i USA, de mältar down. De smälter genom att maga folket och Trump är jättehemska och de vill förstöra och förstöra för hela landet. Jaha, jag tror att Biden hade förstört hela landet redan. Nej, han har nog inte förstört hela landet. Och, jag jobbar inte för Biden heller, som vissa tror. Jag jobbar inte för Trump heller. Däremot har han förstört väldigt mycket för amerikanska business. Förbjudit allt från att borra olja i Texas och fracka gas och öppen ja, border där så det är bara öser 15 miljoner säger Trump att de har kommit in nu, etc. etc. Så att, nej, det är inget bra land idag. Biden-regimen har förstört mycket för många som håller på med business i USA, men också annat, vanligt liv, vanliga svenssons. Vad säger man om dem då? Americansons. Swansons. Eh, löner, eh, bensinpriser, eh, matpriser, allting. Nu ska det vara med masken. igen. Nu går de ut och maskar. Jävlar i Kanada, vet du. Och det ska ju också då stängas ner och vara lockdown. Så samma skit igen. Jag hoppas verkligen att de inte hinner eh, göra det på de här fyra öarna jag ska på nu i Karibien. Så att de inte liksom... Pupp, pup, pup, så ska man få sätta på sig mask och bli hemskickad igen. Forget about it, det får inte hända. Eh, USA är på väg dit i och för sig. Men jag tror inte de kan lyckas med den här lilla snuvan. Tror ni det? För nu är det väl bara sniffles den här gången. Jag har inte hört att någon har blivit riktigt, riktigt sjuk i alla fall. Det är klart att människor kan få influensa och det ena med det andra, men ja, Det ska inte vara som när det kom det här, Var det än var, från Wuhan-labbet i Kina. The China virus, som man sa, presidenten. Då. <laughs> ja, då. Ja, jag skulle ha tvättat bilen idag, men det blir ingenting av den saken. Det har ösregnat här. Så att jag ska istället göra helt andra ärenden och jag ska packa och Jag ska tvätta och jag ska fixa lite med annat runt omkring. Så ses vi ut med vägen, för det blir mycket små, korta och kanske lite längre reseskildringar. Och förresten, tack till Lennart Mattikainen. En härlig liten video du skickade till mig från Frankrike igår. Lysande, lysande. Vi hörs snart igen. Och eh, ni andra som vet vart vi stöter på varandra. Vi ses och hörs. Och till alla som sagt, som vill följa min kanal för vad den är är välkomna att fortsätta följa mig och prenumerera och dela och allt. Ni kan alltid det. Och till slut, jag tål och önskar konstruktiv kritik i ärlighet och sanning. Om ni tycker någonting i ärlighet och sanning och skriver det fint så lovar jag att svara lika fint tillbaks. Om det är troll och idioter och olyckliga helt enkelt, då blir det totalblock. Så vet ni det. Så vill ni skriva en sista hatgrej till mig fast ni inte vet någonting om vad sanning innebär, så gör det. Sen är det borta, så slipper jag er och ni slipper mig. Det är väl bra? Det är bättre att ni hänger där ni är lite lyckliga i alla fall. Bättre för att vad ska ni vara med mig här och vara olyckliga? För här kommer ni ingenstans, det kan jag säga. Ingen kommer någonstans med mig. Puss och kram, peace, love and understanding.